De försökte tvinga på mig en robotdocka. En robotdocka? Ja, som man skulle ha hemma, som de programmerar därifrån då. Så att den typ är inställd på typ, men nu ska jag skrika i 20 minuter typ. Och då skulle man ha den över en helg eller över en vecka liksom. Och det går inte att stänga av den här grejen. Och den, alltså det ser ut som Chucky typ. Ja, precis, exakt som Chucky. Och den heter Yngve. De hade döpt den till Yngve. Då sa de till mig så här att men om du blir trött på den så kan du lägga den i garderoben liksom. Och då den fortsätter ju skrika då. Det går inte att stänga av den. De ville typ testa det. Nej, men de ville Tog du emot dockan? Nej, aldrig. Jag skulle aldrig släppa in den i mitt hus. Aldrig. Hej och välkomna till Tänk till Talkshow, som nu också finns som podd. Jag heter Alexander Julian Zadrozny och vi ska idag prata om hur det är att vara en ung förälder. Hur gamla var ni när ni fick reda på att ni skulle få barn? Jag kan ha varit 17 eller 18. Okej. Hur gammal är du nu? Jag fyller 21 om bara några dagar. Ja, kul. Ja, grattis förskott. Ja, tack. Ja. Jag var 19. 19? Ja. Jag var 17 när jag fick reda på att jag var gravid. Hur reagerade ni? Alltså först tänkte jag typ, shit, fan. Varför? Det blev, för jag gick fortfarande i skolan. Så det var lite liksom det att jag måste bli klar med skolan. Och fan ska jag klara det med? Alltså liksom vara gravid, man vet aldrig hur man mår. Alltså allt sånt. Men sen så liksom pratade jag med min kille och det blev liksom ändå en självklarhet att liksom behålla. Och, men vi fixar detta, det blir bra, vi har stöd. Alltså, men första reaktionen var typ fan. Lite så. Alltså för mig var det ingen så här direkt överraskning typ. Jag blev jätteglad och det var självklart att jag skulle behålla. Kasper, hur reagerade du då? Det var speciellt för att vi visste att vi kunde få barn. Och så när det väl skedde så bara, det var ju sjukt att det blev så. Men med tanke på att vi visste om det så accepterade vi det ganska fort och vi ville ju ha barn. Så att... Ni som gick i skolan då, hur var det för er när ni väntade barn? Alltså det var klart att det var påfrestande. Alltså mest fysiskt, inte så mycket för att jag var väldigt så. Mina lärare var jättestöttande, mina klasskompisar var jättestöttande. Det var väl mer kanske andra som gick i andra klasser som bara, oh my god, han är gravid, shit. Så typ teen mom, och man var jättekul. Men alltså, det var mest fysiskt påfrestande tycker jag. Och klart det är psykiskt när det blir fysiskt påfrestande. Alltså det blev ju jobbigt, jag hade sån helvetes graviditet. Så att det var liksom bara ta sig till skolan 7 på morgonen, det var liksom struggle. Alltså verkligen. Men man kände liksom, jag vill ha min utbildning, då måste jag måste göra detta. Det finns liksom inget val. Och man gör det ju också för sitt barn. Alltså man vill ju liksom vara stabil. Hur var studenten? Det var inte så kul. Det var kul, men det var 33 grader och jag var höggravid och vi gick runt typ hela stan. Så att det var lite, 50-50. Inte jättekul, men det var liksom ändå studenten. Så. Men du sprang ut alltså? Liksom, ja. Herregud. Flaket också? Jag gick i skolan, men när jag blev gravid, när det började bli jobbigt, jag hade jätteont i ryggen och jag hade havandeskapsförgiftning, så jag hade rätt högt blodtryck och mycket vatten i kroppen. Så jag var ju som ett berg typ. Så då hoppade jag av skolan och så gick jag så här typ i en speciell skola så här. Bara för att jag var gravid så kunde jag komma dit 1 timme typ. Och så fick jag de uppgifterna jag behövde typ. Och så jag klarade vissa kurser, men jag behövde typ inte vara där. Men sen så hoppade jag tillbaka till skolan nu. Okej, Kasper då? Påverkade mig alls. Inte alls? Men det var ju inte jag som var barnet, så att jag kunde rulla på. Inte mentalt heller? Nej, det kommer senare för papper. Om man bär på en bebis i 9 månader så finns det ju ett band där från början. Men unga pappor måste själva aktivt försöka hitta den här instinkten själva. Och jag tror oftast att är man under 25 så kan man inte det så lätt. Då får man mer vänta på att den kommer till en. Och när den väl gör det så känner man sig väldigt dum. Jag gjorde det i alla fall. Och även andra unga pappor som jag har pratat med. Håller man sig sysselsatt med någonting annat så är det inte så lätt. Det är lätt att distrahera sig liksom med annat. Väldigt, väldigt lätt. Efter 9 månader kommer barnet sen. Vad händer efter det? Åker man bara hem från BB och... Ja, Nej. Det var det, eller? Nej, vad händer sen?
Man önskar ju det. Eller hur? Ja, vi stannade på sjukhuset i 3 dagar. Vi hade jättemycket problem med amningen och hon hade kolik, fick vi reda på sen. Vad är kolik? Alltså man avgör när ett barn skriker mer än 3 timmar om dygnet. Okay. Och det är oftast magproblem, det är liksom outvecklade magar. Och när man börjar amma, det är liksom något helt nytt för deras magar och då liksom sätter det igång. Så det blir liksom bara en ond cirkel för du måste amma dem ändå eller ge dem ersättning vad du nu väljer. Så att hon ville inte amma och hon skrek typ 6 timmar om dagen. Och liksom som ny mamma och tänkte man liksom, fan jag har varit gravid i 9 månader, så jävla jobbigt. Så tänker man, nu ska jag äntligen få chilla, nu är hon här, ska ha det mysigt. Men så blev det liksom att hon bara skrek. Alltså 24/7 bara skrek. Och man blev liksom, vad fan är detta? Är detta vad det innebär att vara mamma? Och jag bara, tillbaka med henne. Typ. Alltså man blev helt så. Är detta vad det innebär att vara mamma? Så känner man sig som en förälder direkt eller? Nej, alltså, Nej. Jag var ju på sjukhuset i en vecka efteråt för alla prover och han var för tidigt född. Så vi fick stanna där länge och så. Men sen när vi åkte därifrån, han bara skrek och det gjorde han på sjukhuset också. Han skrek och skrek och skrek och jag visste inte vad det var. Alltså, jag gjorde allting rätt men han bara skrek. Det visade sig efter några månader, han har skrikit konstant i 3 månader, så visade det sig att han inte tål sin ersättning. Och sen vi bytte den så var allting bra. Men alltså, anknytningen var ju svår. Det blir svårt att älska sitt barn. När någon bara skriker. Det är som en siren. Liksom. Ja. Det är svårt att knyta an till en siren. Trodde du att du gjorde något fel? Eller? Ja, man trodde ju det. Att, liksom att, varför kan jag inte förstå vad det är? Varför vad är det liksom? Mitt barn? Man vet innerst att det inte är ens fel. Men samtidigt känner man, det är ju mitt barn. Jag borde fan veta vad det är för fel på mitt eget barn. Och så man önskade liksom att, kan du inte bara säga vad det är? Liksom, hallå! Kasper, känner du igen det någonting? Det finns en bild på mig när jag får bära honom första gången. Och jag tittar på honom verkligen som att jag undrar, vem är du? Det är liksom så här. Och sen höll jag mig så upptagen så länge tills det var min tur att vara pappaledig. Okay. Och då så kom den här vågen av, shit, jag har liksom inte funnits överhuvudtaget för honom på ett halvår. Och fortfarande till denna dag när jag säger, kom och sätt dig hos pappa. Så inser jag att jag har samma roll för honom som min pappa hade för mig. Samma tillfälligt jag känner till honom känner han för mig. Och det blir fortfarande liksom helt... Det är stort. Vilket ansvar. Det är enormt. Så när det väl satte sig att det här är mitt allt, då sitter det... Jag har fått in en fråga från en tittare som undrar då så här. Var abort någonsin ett alternativ? Nej. Varför? Alltså vi ville ha barn typ efter jag var klar med skolan ändå. Så att det var liksom, varför ska vi liksom göra en abort när vi vet redan att vi vill ha barn, vi vill ha detta barnet. I början var det väl mer bara stressande över, fan hur ska vi klara det, hur ska det gå, men sen så, alltså innerst inne var det självklart. Så aldrig under den här chockkänslan som du fick i början, tänkte du abort? Aldrig? Nej, faktiskt inte. För mig, alltså, jag ville verkligen inte göra abort. Även fast det var liksom väldigt många som var på mig med och men, alltså, du kommer förstöra ditt liv och du är ung och du har hela livet framför dig. Alltså, nej. Jag tog 2 dygn och övervägde det. Det är inte mitt bord. Det är, liksom, det är inte jag som ska vara med barn. Men jag vill ändå liksom få rätt sida på det och försöka själv hitta var jag ligger. Men de 2 dygnen tog jag inte riktigt för att det var någonting jag önskade. Jag ville mest fundera lite kring hur det skulle påverka mig och hur jag skulle må efteråt. Men det knäckte mig helt. Så att det var aldrig riktigt på kartan för oss heller. Inte från mitt håll i alla fall. Men hur menar du med att det knäckte? Tanken på att inte ha mitt barn. Okay. Det var jättejobbigt. Menar du att du tog ett steg bakåt liksom, och lät din partner fundera? För du säger att det är inte ditt... Nej, egentligen så spelar det ingen roll. Enligt mig, hur jag hade tänkt kring det. Det är så, okay. Ja, men alltså, det är liksom fortfarande ett kast man får stå hela vägen. Men det var ju fortfarande viktigt för mig och alla runt omkring att vi hade tänkt igenom det. Och det minsta jag kunde göra då var ju att göra det. Okay. En till tittare undrar då, fick ni stress över framtiden? Kändes den förlorad? Inte förlorad skulle jag absolut inte säga. Alltså, klart man blir stressad. Man tänker, jag har inte rest, jag har inte gjort det.
Alltså jag tror de tankarna kommer, i alla fall för mig, från mycket vad jag har hört av andra. Okay. Och bara, gud, om du skaffar barn när du är ung, du kommer inte hinna resa, du kommer inte hinna göra det, vill inte vara singel, du kommer träffa någon annan. Alltså det är liksom, det är inte typ jag. Alltså det är inte mina känslor, det är inte mina tankar. Så att för mig var det, men fanns att jag inte kan ta med mitt barn på semestern. Alltså, eller, alltså, man kan ju göra allting med barn. Alltså det är bara ens egna tankar som sätter stopp på vad man kan göra med barn. Alltså det är jättemånga som har sagt till mig typ när jag var gravid och så att men hur ska du festa? Du kommer aldrig kunna festa mer, du kommer aldrig kunna gå ut, alltså du förstör ditt liv. Men livet är inte över för att man är mamma. Livsstilen förändras, men ja. Men vilka fick du höra det ifrån då? Min familj faktiskt, ja, och mödravården. Mödravården? Oj! Ja. De var väldigt emot att jag skulle ha barn. Mödravården och socialtjänsten. Vad sa de för något? De försökte tvinga på mig en robotdocka. En robotdocka? Ja, som man skulle ha hemma, som de programmerar därifrån då. Så att den typ är inställd på typ, men nu ska jag skrika i 20 minuter typ. Och då skulle man ha den över en helg eller över en vecka liksom. Och det går inte att stänga av den här grejen. Och den, alltså det ser ut som Chucky typ. Ja, precis. Exakt som och den heter Yngve. De hade döpt den till Yngve. Då sa de till mig så här att men om du blir trött på den så kan du lägga den i garderoben liksom. Och då den fortsätter ju skrika då. Det går inte att stänga av den. De ville typ testa dig. Ja, nej, men de ville... Reagerade du? Vad var dina känslor? Aldrig i livet. Tog du emot dockan? Nej, aldrig. Jag skulle aldrig släppa in den i mitt hus. Aldrig. Den såg så himla läskig ut. Och jag har sett Chucky-filmen alltså. Det var exakt... Fy, nej. Känner ni igen det här med dockan? Aldrig. Nej. Alltså det låter som typ något från en film. Ja, precis. Alltså va? Du hade, förutom från mödravården så var det familj också va? Ja. Hade ni också liksom familj och vänner? Alltså inte... Nu ska vi inte kasta smuts på någon. Men inte från min familj. Det var från min partners sida mest. Okej, från din partners liksom ena sidan där som var lite tveksam. För att de hade haft samma liksom, erfarenheter. Okay. Så att de var liksom på han och bara, nej, du kommer förstöra ditt liv. Och tänk nu vill jag det. Nej, men du har inte gjort någonting än. Och gör inte samma misstag som jag. Alltså det var lite sånt. Alltså jag vet inte, jag tror familjen... Alltså både ja och nej. För vi var ju säkra i vårt beslut. Det var inte så att vi gick inte ut med att berätta att jag var gravid bara för att sen skulle folk komma och säga bara, men gärna bort. Och vi bara, ja men okej. Alltså vi hade ju sagt det för att vi hade ju bestämt oss för att behålla. Men det påverkade väl lite i att man kände att jag trodde ändå att jag skulle ha ditt stöd. Så jag tror de försökte väl stötta på sitt sätt. Men att det blev lite fel. Att istället för att säga, ja men vi finns här, så blev det, har ni tänkt på detta? Har ni gjort detta? Jag tycker ni borde göra så här. Alltså... Det var precis likadant för oss. Att det var från min sida det kom som mest påtryckningar att det var en dålig idé. Och jag tror att det kan spela roll i att man är liksom, på pappans sida så är man liksom fortfarande lite mer inställd på att det finns ett sätt bort från det här. Och det tror jag inte att man säger för att vilja någon illa. Jag tror att man måste ha en väldig respekt för ångesten man ger till sina föräldrar när man själv är så ung. Men... Tänkte ni på att skaffa barn innan det hände? Fanns de tankarna där? Ja, inte så tidigt kanske. Utan... Planerade du att, nej, alltså, att liksom skulle ske senare? Nej, alltså, det var inget planerat. Jag gick inte på preventivmedel och så. Alltså, jag tänkte det som hände, det hände liksom. Men händer det inte så gör det inte mig någonting. Ja, och ni andra, bara? Jag vill ha barn. Jag vill ha ett barn. Inte då. Ett barn. Jag vill ha ett barn. Bara ett barn. Bara ett barn. Ja. Jag tycker generellt inte om barn. Jag tycker om mitt barn. Och några andra. Jag med. Ni är säkert jättefina. Vill du fortfarande bara ett barn? Jag vill fortfarande bara ett barn. När min är vuxen nu, då kan jag i princip byta bana helt och göra vad jag vill. För jag är fortfarande typ, kan jag vara 32, 33. Men grejen jag undrar, liksom, så här, vart lär man sig allt som har med barn att göra? Ja, alltså jag är ju yngre syskon och så har jag varit runt alltså massa små barn och kusiner och sånt. Så jag har alltid typ kunnat byta blöja sedan jag var 8. Men jag tror mycket av det andra som kommer nog från ditt eget barn. Alltså för att det finns inget barn som är som ditt barn. Du kan bara lära dig att vara bra för ditt barn av ditt eget barn. Alltså, jag kan inte typ ta hand om ett annat barn. Alltså, även fast jag har eget barn. Det vore som att börja om. Ja, exakt. Om någon kommer med sitt barn, jag bara... för det är ju inte samma. Jag kan inte trösta det barnet på... Alltså, de blir helt olika. Hur håller man det här? Ja, men precis. De kanske inte vill bli burna så. Så man bara, fan gör jag med detta barn? Ja. Så det är inte så att det finns någon kurs på sjukhus eller någonting? Absolut inte. De kan vägleda. Då visade de faktiskt hur man skulle göra. Ja. De visade, alltså, det var en sköterska som var snäll mot mig. Hon visade hur man gjorde så här. Men alltså, man fattar ju, alltså, jag är inte dum liksom. Ja, det var... men du tyckte att det var, alltså, du uppskattade det? Ja, jag uppskattade det. För att hon, när jag var så pass
utslagen där. Alltså jag mådde så dåligt där. Så jag uppskattade att någon liksom försökte hjälpa mig. Liksom förstår du nu? Tog sig tiden. Ja. De visade mig direkt efter han föddes. Så bara kom så byter vi blöja så får du se. Så får pappa se hur man gör. Och det hjälpte ju inte alls. Det sista man tänker på. Ja, men för att jag fick just en son. Och nu så säger jag, okej, är du med nu så gör vi det här. Jag bara, vi kör. Shoot. Ja. Man lär ju sig ganska fort just själva grund. Det man är rädd för innan är så shit, ska jag byta blöja och göra välling. Men grejen är att det är saker man gör. Som man lär sig på en timme liksom. Så att, jag tänker boende. Bodde ni hemma? Vi bor hemma nu, ja. Vi bodde själv första delen av min graviditet. Men det var skitjobbigt. Och sen så flyttade vi hem för att spara lite pengar och så. Så att det har varit jätteskönt att ha hjälp hemifrån. När man först skulle flytta hem tänkte man, fan jag bara har massa folk runt, så jävla jobbigt, folk kommer att störa. Men sen liksom kom man hem med en unge som skrek 24/7. Bara liksom att kunna lämna det barnet till min mamma i typ 5 minuter och bara typ gå en runda. Alltså det gjorde allt. Du hade alltså, syskon också, eller? Ja. Du sa det? Ja. Bodde alla liksom hemma samtidigt? Det var liksom skönt på sitt sätt, såklart. Och liksom ha hjälpen, för alltså, jag vet inte vad jag hade gjort utan hjälp. Jag hade typ blivit galen. Ja. Hur var det för er andra där? Jag och min son då bodde på ett så här hem typ, där man kollar så, här, så att allting funkar och så här. Och jag tyckte det var helt okej och det var rätt skönt att ändå få så här, för det var så jag lärde mig mycket typ. Läsa av signaler och lite så här. Men det var inte jättebra där till slut. Alltså, det fanns ju bra grejer, men när man renoverar mitt uppe i det så funkade det inte jättebra. Och då flyttade jag därifrån till en lägenhet själv. Och det funkade jättebra, mycket bättre. Men jag fick mycket hjälp hemifrån, från min familj också. Fick du också hjälp hemifrån, Kasper? Eller? Ja, det fick jag. Men jag fick hjälp. Men jag flyttade ju från orten där jag bodde innan vi blev gravida. Så vi tog en större lägenhet när vi fick reda på det. Och sen nu för bara 3 veckor sedan så flyttade vi in till mitten av stan igen. Liksom. Den är lite större. Jag har en till tittarfråga faktiskt. Är det många som ser snett på en för att man har barn i tidig ålder? Ja, herregud. Är det så? Nej. Nej, ja. Nej. Nej, okej. Ja. Alltså, både ja och nej. Det beror nog på vem det är. Alltså, jag tror att många andra föräldrar, speciellt mammor, ser snett på oss unga tjejer. För de tänker, men gud, de kan inte vara föräldrar nu och de fattar ingenting. Och det blir liksom, jag vet inte, det blir typ sånt hat. Det blir skitkonstigt. Hur reagerar ni tillbaka? Alltså jag brukar bara ignorera oftast. Okay. Eller så liksom, för jag orkar liksom inte ta den diskussionen. Jag vet att jag är en bra mamma. Man befogar ju bara då. Liksom. Ja, exakt. Det är skitsamma liksom vad de tycker. Ja, men det finns ett begrepp på engelska som heter momshaming. Har ni hört talas om det? Ja. Nej. Nej. Belys mig. Det är typ när en person som oftast själv är förälder kritiserar en för hur man uppfostrar eller tar hand om sitt barn. Ja. Är det någonting ni har varit med om? 100%, Ja. Och det är tyvärr oftast av de som är närmast. Ja, det För det är ju de som ser en hela tiden. En främling som ser mig på stan kan inte veta hur jag tar hand om mitt barn. Nej, precis. Men det är oftast typ familj eller vänner som bara, men håll inte henne så, eller har du gjort det? Jag bara, men du, nej jag kanske inte ska göra. Det är mitt barn. Precis. Alltså, det kan vara något så här jättetydligt, typ som att men han råkade typ jag vet inte, slå i tån eller någonting. Och så kommer de och bara, nej, men han måste nog byta blöja. Det är nog det, du har inte prövat det nu. Nu får du göra det, liksom. Men hallå, jag vet varför han är ledsen. Sluta. Men är det skillnad att höra de här kommentarerna ifrån någon på stan än att höra dem från en familjemedlem? 100%, ja. Det är det. Alltså i den främling kan man ju bara räcka fingret och gå därifrån. Men är det familj man tar liksom åt sig, för man tänker, tror inte du att jag är typ kapabel att ta hand om mitt eget barn? Det blir mycket mer personligt. Och man säger typ inte, alltså det är svårare att säga från till någon man känner än att säga till någon ute på gatan. Hade någon ute på gatan liksom sagt någonting till mig, då jag hade sagt ifrån. Men om min familj säger sin typ, alltså man blir bara så här, kanske har rätt typ, eller vad exakt, typ. exakt. Ja, jag tror jag känner tvärtom faktiskt. Ja. Om någon skulle komma upp till mig från ingenstans och berätta att ditt barn sitter bak och fram eller något, fast han inte gör det, så skulle jag nog i första hand bara, jaha, tack. Och sen när han går så kan man ju konstatera att han är dum i huvudet. Är det så farligt då? Det säger du. Om det är nära till mig typ, som säger någonting. Alltså jag förstår att de kanske menar väl och de kanske inte tänker på vad de säger typ. Men ändå, alltså jag går inte och kritiserar andra hur de, eller att typ, bara för att mitt barn gillar att äta vällingen när han sover, så betyder inte det att ditt barn gör det. Och att jag ska gå till dig och bara, hallå,
Du borde göra det. Eller hur? Alltså, man gör inte så. Liksom, alltså, man ska inte säga till en annan mamma vad hon ska göra. Man kan ge tips, men man behöver inte liksom bara, du ska. precis. En helt annan fråga nu. Vad kostar det egentligen att ha barn? Ska jag räkna ihop? Alltså, Vad är det som kostar mest? Blöjor. Emotionellt stöd. Nej, men blöjor är alltså... Du kan nog köpa dig ett mindre hus. Det för pengarna. Ja, det är löjligt mycket pengar det kostar. Hur mycket kostar blöjor där? 107 spänn. Va? 107 Vad spänn? billigt. Vi har typ 150 spänn. Oj. Ja, alltså det är Har ni blöjor av guld? Eller vad? Typ 150 spänn. Alltså, Det är det som är det värsta. Det går typ åt så. Är det någon kostnad ni blev förvånade över? Alltså om vi nu bortser från blöjor, finns det någon så här, alltså, va? ja, lusmedel. Lusmedel? Ja, alltså Vad kostar det? Vi la 800 spänn på det där jädra medlet. Alltså. Hur länge räcker det? Ja, det räcker ju till eller typ 2 gånger. Ja, beroende på hur långt hår man har. Och ska hela familjen ha det här lusmedlet då för att man har dratt med sig det från dagis, då blir det mycket pengar. Vi slösar 800 spänn på 2 veckor. Och nappar typ. Nappar? Ja. Hur många nappar behövs det? Många, oh my god. Alltså de tar ju slut. Alltså de bara försvinner. Och sen kan jag hitta bakom dem. sängen. Ja, Bakom och så sängen. kollar man och så hittar man dem där och man bara, här nu har jag köpt 10 nya nappar lönt. Det var typ sån grej. Jag hade aldrig tänkt använda napp egentligen, men sen blev det ett måste kan jag säga. Jag kan alla tänker det. Nej, hon ville inte det i början heller, min dotter, men sen så funkade det bra med koliken. Och sen var jag ju tvungen att gå ut och köpa nappar. Jag tänkte, vad fan kan en napp kosta? En 20 kanske? Det är en liten plastgrej. Och så bara, 70 spänn, 100. Jag bara, va? En napp? En sån liten plast? Jag köpte en badanka till honom som kostar 400 kronor. En badanka. Det måste ha varit en fin badanka. Alltså. Det var en sån sjukt fin badanka. Den lever fortfarande alltså. Jag tror det. Den ligger väl också bakom sängen. Okej, men då sista frågan nu. Vad är det bästa med att vara förälder enligt er? Den här alltså, oändliga kärleken typ. Alltså det är liksom sån ovillkorlig kärlek. Du behöver inte göra något för ditt barn för att det alltså, ska älska dig. Du liksom bara finns där. Du behöver inte liksom ge dem. Visst, nu beror det på vilken ålder de är. När de är lite äldre vill de ju ha saker och så. Men min dotter är bara 5 månader och det är liksom bara hon ser mitt ansikte och hon bara blir skitglad. Och man blir glad att någon annan är liksom glad bara för att se en. Alltså det är ju en sjuk grej. Kärleksbomb. Ja, verkligen. Jag tycker det är skitroligt att liksom, man ser sig själv så mycket i den personen och hur den växer upp och såna små saker. Alltså, min som blir till exempel jätteglad så fort jag kommer hem. Han springer, han vill inte lämna mitt ben. Han sitter där och håller fast och liksom bara skrattar åt så här jättekonstiga saker. Alltså såna små grejer som kan göra min dag. Och de kräver inte så mycket alltså, av en. De vill bara att man ska leka och man ska vara snäll och man ska vara glad. Och... Men vad tänker du när du ser dig själv som du sa? Först jag tänkte så här, nej så snäll kan jag inte ha varit när jag var liten. Men alltså det är rätt roligt för man känner igen sig. Även fast personen är så liten och kanske inte kan uttrycka sig på samma sätt så känner man igen alltså, hur... Personlighetsdrag, ja, precis. Och hur personen tänker. Min son är jättelik mig, till exempel när han blir arg. Vad är han då? Lägger sig på golvet och skriker. Nej, men typ, och liksom försöker alltså, typ, få mig att tycka synd om han. Så att, och sen när jag gör det så skrattar han åt mig. Lite skadeglad. Kasper, vad tänker du? Jag tror det är olika grejer i perioder beroende på hur gammal han är. Men just nu så jag kan komma hem och jag kan ha haft en jättedålig dag. Och klockan kan vara liksom middag och man har ont i huvudet. Och så öppnar man dörren och så är det en enda röra överallt. Och så hoppar han i soffan fast han inte får. Och mamma är helt slut och orkar ingenting. Och så slutar han hoppa och tittar och säger han hej! Det är det bästa som finns. Då tackar jag Tack själv. för den här diskussionen. Men jag vill också tacka er som har tittat eller lyssnat. Glöm inte att prenumerera på Tänk till så ni inte missar våra andra avsnitt. Och vill du bara lyssna, du hittar oss där poddar finns. Tack så mycket. Hej då, ha det bra!